missar vi den. Då har vi 12.25 i vänsterbanan mot början 18.93. Ove Åkerman visar hur man ska bana med en hot rod. Eller förlåt, karossbil. Ove Åkerman högerbanan, Li Sandberg vänsterbanan. Och klassen är SVDA B. Li Sandberg har inte kört innan. Ove Åkerman, 12-2 i SVD AB i högerbanan.